För att lägga till en byggresurs i VM går du in i fliken byggskedet A1 till A3 transporter och spill. Här klickar du på plusset längst ut till höger för att lägga till en ny resurs. Börja med att filtrera vilken varugrupp byggresursen tillhör, till exempel om den tillhör armering eller isolering. I varugruppskategorin letar du sedan upp den resurs du tycker stämmer bäst överens med aktuell byggresurs. Markera resursen och trycker på nästa. I det här steget ska du ange mappningskvalitet på ditt val. Detta betyder hur väl den valda resursen stämmer överens med den tilltänkta. Du kan välja perfekt mappning, okej mappning eller undermålig mappning. Efter det ska du även välja vilken byggdel resursen tillhör. Om du inte väljer byggdel kommer inte resursen inkluderas i din beräkning. Du kan även skriva en kommentar till dig själv för att till exempel anteckna antaganden du gjort eller annat som är bra att komma ihåg. Både anteckning och mappningskvalitet är sånt som inte kommer med i rapporten utan är endast till för din egen skull. När du har skrivit din eventuella kommentar så trycker du på spara. Nu kommer din nya resurs läggas in som en rad i din resurslista. Du kan enkelt justera bredden på kolumnerna så du kan se relevanta delar av raden. Skulle du ha valt fel byggdel kan du enkelt ändra det i byggdelskolumnen. Längst till höger kan du se den generiska dataresursen antagen med. I det här exemplet har en EPS klimatpåverkan på 3,9 kilo koldioxidekvivalenter per kilo material samt ett antaget spill på 5%.